flesta vet inte att det är liksom, man använder både det här och så spänner man. Man har liksom en hel klase ton. Alltså man har 7 olika positioner. Och nu blir det här studiecirkel. Frågan, tar det 21 dagar att bryta en god vana? Tar det lika länge att bryta en dålig vana som en god vana? Nej, hör man. Nej, det kanske ringer i mitt huvud. Men varför är det så? Diskutera i små grupper. Vi återkommer efter den här låten. Thank you.